I min värld. Men, så är det. Ja, det är det. Nu ska vi filma. Hopp. Det är mitt öre. Eller öre, det är skitlevligt. Där kan man hjälpa till på det sättet. Så. Fan, du är där och sitta och analysera och titta och... Så det är perfekt. Bra trumma! Var... Kan jag gå förbi här nu? Absolut. Ja. Jag har inte gjort det.
Jobba nu, Monsar! Det är min åtta. Ja! Härligt! Kom igen nu, Monsar! Hej på! Hej, Monsar! Stopp! Kom igen nu, Monsar! Pontus. Bra killar. Bra. Bra tryck. Ja, William. Ja, det är en Albin. Gör det bästa. Åh, Albin. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Vi har Monsar!
Akta! Inte närmare! Sitta där! Ja, det är synd. Kom igen, Månsar! Kom igen, Månsar! Bra, Lin! Härligt! Bra, Lin! Hem nu! Bra! Kom igen, Månsar! Hej, Månsar! Bra! Bra, Anders! Hej, Månsar! Allt för spänningen. Kom igen, killar! Det var. Kom igen! Skjut! Kom igen, Månsar! Är det kiss? Ja, kiss. Oj, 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 oj!
Jag har omtatt med en sån megafon. Så Tammy, hon sitter och läcker lite mer. Kom igen nu, Mozart! Andra hållet. Han är rätt så duktig, det är smådag faktiskt. Man måste ställa högt på honom. Ja, ja, han tar allt om det här. Härligt! Diagonalen är otroligt effektiv. Ja, ja, ja. Ja, det är skit som smäller att flytta sig, det går inte helt rätt in. Men det är backarna. Ja, men det är backarna, det är backarna. Där måste de ta det, för målvakten kan inte. Det är helt dimmigt. Ja, backarna måste markera. Kom igen, Nonsal, kom igen! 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 Wow, William! Hej, wow, Tammy! William! Ja, bra, bra, bra. Ja, det är bra. Hem. Bästa! Ja, det var fint. Kom igen, Oskar! Upp igen, Bruse! Oj!
Jävlar med en drag också. Wow, Henke! Bra! Ja! Kom igen nu, Måsa! Jag fick han utrymme för att han gick ut. Han är klädd, så nästan på fälgen. Ja. Kom igen nu, killar! Kom igen nu, Måsa! Kom igen, Monsard! Sånt litet djur av dem. Nej, jag kämpar så satt. Ja, frågan för han var ju bortlåd. Så jag är inte ihop. Men nu har det form av skitställning. Och Tom. Nu kan ni gå på när de... Nu kan ni gå på när de... Kom igen, Le! Åh, vad svin! Och Pontus! Åh! Det är bra, Henke! Bra, Henke! På det! Kör! Okej.
Skjut, Pontus! Skjut! Den är bra! Jättebra kille. Kom igen nu på. Ja. Kom igen Måns här! Kom igen! Ja, jobbar här! Kom igen! Hör igen, det är bra, det är bra, det är bra. Ja, det var det. Ja!
att det är ut. Kom igen nu! Fort! Ja, det är ju rätt som en fjäder med allt, och det är liksom en del är ju liksom samma ändå, men han är, jag har väldigt ingenting. Ja, det är Bora, nu då, tryck!